Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Jag befinner mig i Linköping utanför Hedin Bil, deras helt nya anläggning som de har byggt här. Och det här är en anläggning som man har hållit på att bygga ett par år och nu så börjar man bli klar. Jag är inte jätteintresserad om Hedin bygger en ny anläggning eller inte. De introducerar även BYD Trucks här i Linköping och deras Hedin Trucks. Även det är jag ganska ointresserad av. Det jag är intresserad av, det är som vad som står där borta och vad som står här som ni inte ser just nu. Hedin Supercharge och framförallt där borta har vi Kempowers nya megawattladdare på 1200 kilowatt. 1,2 megawatts laddning. Det är naturligtvis för lastbilar, men det är otroligt häftigt och det är en standard som vi inte har sett tidigare med en helt ny kontakt, inte den här traditionella CCS-laddaren. Och det här har man byggt tillsammans med Kempower och Virta som backend. Så jag ska försöka fånga någon från Kempower, jag ska försöka fånga någon från Virta här för att prata lite mer med dem och försöka förstå vad är en backend. Så ska vi ta en titt på den här nya kortterminalen som Virta har utvecklat också, för den känns faktiskt ganska användbar och smidig. Har ni sett något så enkelt som en normal kortterminal med en kortterminal här som du blippar ditt kort på och en snabb, enkel, responsiv skärm som tydligt markerar priset. 5 kronor betalar vi här. Usch då, jag betalade med mitt BMW-kort, betalade jag 5,69. Ja, det är sånt man lär sig. Skärmen upplever jag som riktigt härlig. Enligt det här nya EU-avtalet så måste man tydligen visa alla villkor, vilket blir 42 sidor, vi godkänner det. Man blippar sitt kort, man har 30 sekunder på sig, det funkar med Visa, Mastercard, Maestro och alla de här, Apple CarPlay, eller inte Apple CarPlay, men Apple Pay, Google Pay och så vidare. Man håller upp det här, reserveras 350 kronor inför laddningen och sen så dras den bara faktiska summan då, så släpps ju resten, det är ju så reservationer fungerar. Och jag upplever den här skärmen som riktigt enkel och smidig. Den har inte problem i solen som vissa andra terminaler har. Problemet jag har är väl att den är egentligen ganska kort ner. Jag sitter på huk nu och då ser ni hur liten den är. Jag förstår inte varför man inte har byggt den högre, mer användbar. Och sen så är det ganska dåligt skyltat till den. Jag betalade med mitt BMW-kort för att jag inte hittade den här. Det är kanske dåligt, men det är kanske mer feedback mot Hedin. Skärmen i sig uppskattar jag verkligen och det är sagt att den här lösningen ska komma till flera andra också. Den här ska kunna ta upp till 200 laddare, så tanken är att man ska kunna ha det i parkeringsgarage till exempel eller vid sådana här ställen där vi har 12 laddare kanske är runt här runt omkring som då finns i den här och då betalar man på ett och samma ställe. Det känns bekant va? Typ som när man är på en bensinmack. Äntligen börjar vi komma någonstans. Men sen är vi ju vid Kempower här och det här är deras nya 400 kilowatt på 800 volts system. Nu vart det rätt. Och det är ju precis som vi är vana vid, en CCS-uttag här och vi har vår skärm här och det. Men vi har en till stolpe här, ett till torn som Kempower kallar det. Och det är för att den här är vattenkyld, den här anläggningen. När de är på 800 volt och 400 kilowatt, då räcker inte Kempowers luftkylning som man normalt sett har med den här långa kabeln som de har. Utan då behöver man vattenkyla det och det finns liksom inte plats för det i en stolpe. Så då har man fått hänga på en till här helt enkelt för att kunna få i pump och vatten och allt annat som behövs för att kunna vattenkyla en laddkabel. Så då blir de lite större så här, men det är ju inget som vi som kunder behöver bry oss om. Det som kanske blir det är väl att man kan bara ha en kabel på en sån här stolpe nu. Det kan inte få plats med två. På 400 volt så deras 150 kilowattsladdare, det var bara en, så brukar man kunna ha två handtag här. Här blir det bara en. Men som sagt, det är ju inget vi som kunde behöver bry oss om. Och det här är ju en snygg lösning. Även här kommer man betala med kundterminalen som jag visade där borta. Kempower håller på att utveckla en egen kortterminallösning för den här typen av laddare. Som Hedin har sagt att de ska montera på här sen så att man ska slippa gå dit. Utan du ska kunna göra det direkt här. Men det är kul med flera 800 volts laddare på 400 kilowatt. Men det är ju som sagt inte därför vi är här för att titta på 400 kilowatt laddare. Vi är här för att titta på 1200 kilowatt. Och då är det här skåpet här.
Och det här är ju som sagt en demoprodukt för att Hedin hade ju jättegärna haft installerat och klart, men Kempower har inte fått klart det helt än. Även standarden för MCS, Megawatt Charging System, är inte klar helt än. Så att den behöver bli klar. Jag har för mig att det var CE-certifieringen som inte var helt färdig här än. Och när den är det så kommer Kempower bara kunna leverera hårdvaran här i Q4. Och sen så kommer Hedin vara live med de här början på nästa år. Kanske eller slutet på året till och med. Finns det några lastbilar som kan ta megawatt-laddning då? Kolla på den här handsken bara. Riktigt fet och väldigt annorlunda. Den här passar ju inte i våra CCS-portar. Finns det några lastbilar som kan plugga in den här? Faktiskt inte i dagsläget. Det spelar ingen roll att det är en demoprodukt, för att det finns som sagt ingen bil som kan klara det. Men i slutet på året här så kommer Mercedes med sin Across 600, och den kommer ha det där uttaget. Så i början på nästa år så kommer det finnas lastbilar som kan plugga in här. Och eftersom Hedin säljer lastbilar för Mercedes bland annat nu då med Byd Trucks här. Jag vet inte om ni såg det, jag åkte en förbi en här. Men då vet ju de att det finns lastbilar som kommer säljas. De säger att de redan har sålt ett par stycken, så de vet ju att den här kommer komma till användning. Och även om det inte är så mycket för oss bilförare, så det är väl himla trevligt om lastbilarna får sitt eget ställe att ställa sig på, så att vi får ha våra CCS:er i fred. Lastbilarna kan ju vara ofta lite större också och behöva lite mer plats, och det har Hedin här tänkt på sin anläggning när de har in- och utfarter på båda sidorna, så att du ska kunna komma med långa lastbilar eller stora lastbilar eller så, och bara kunna plugga in utan att behöva backa. Och det känns väl som en smart lösning, får man väl säga. Vad tror ni? 1200 kilowatt. Är det någonting som aldrig kommer vara aktuellt för bilar? Eller kommer bilarna också få den här typen av kontakt? Jag hoppas typ inte det, för att den är enorm alltså, och känns väldigt osmidig. Och då är det som sagt, det här är en demoprodukt som ännu inte har någon vattenkylning i sig, för det här kommer vara vätskekylt. Och kabeln är inte jättelång som du ser. Jag tror inte att det här kommer bli en succé för bilar. Men som sagt, för lastbilar. För då kommer du kunna ladda på en halvtimme. Och då är vilotiderna som de ska. Och för er som vet hur Kempower funkar, så är ju det dynamisk lastbalansering. Du tar in effekten till ett par skåp som sen fördelar effekten ut till laddstationerna. Vilket är ett jättesmart sätt att fördela effekten på. Man behöver inte ha lika mycket effekt. Till exempel om en bil laddar med 200 kW på en 400 kW laddare, så är inte alla 400 kW upptagna, utan då får den 200 kW medan en annan bil får kanske 150 kW och så vidare. Och det är så, liksom, en jättebra grej med Kempower. Och så fungerar det även med Megawatt Supercharger-laddarna, som det ska finnas två stycken här, en där och en där. Däremot så har Hedin nöjt sig med att bara ta in 1200 kW till den här stationen, även fast de ska ha två styckna 1200 kW laddare. Matten känns ju inte som att den går ihop där. Nej, men då har ju Hedin liksom känt att ja, men vi kanske inte behöver maxa alla laddare samtidigt. Utan kommer man hit och kan ladda med 1,2 megawatt, ja men är stationen tom, ja men då får man det. Men kommer en annan lastbil så fördelas det. Och det här, någonstans behöver man ju liksom, hur mycket är det värt att ta in kostnaden versus nyttan här. Och det är ju precis det som gör Kempower-systemet så bra. Så att jag tycker väl att det känns fullt rimligt. Och sen har man även sagt att det finns möjligheter att ställa hit flera skåp, så att man kan ta in mer effekt när den tiden väl är inne. Vi står utanför Hedin nu med deras nya Mega Charger-laddare. Vad är era roll i det här? Virta är dels backend provider, och det ska vi försöka reda ut vad är en backend operatör alldeles strax. Men vi är också en helhetsleverantör här, så vi har försett Hedin Supercharge även med laddarna som är förkonfigurerade. Det är som ni kan se från Kempower, som är själva hårdvarutillverkaren. Men de är förkonfigurerade för att fungera på Virta backend. Och sen så har vi tillsammans med partners också gjort installationen och förberedelsearbetet här. Så det är ett gemensamt flerpartsprojekt.
Och backend, vad är det? Backend, det är en jättebra fråga. Hedin Supercharge är ju både en EMSP och en CPO. En EMSP, det betyder att man tar hand om kunderna, man erbjuder allt från prissättningen till hur man möts, vilken information får man, eventuella appar, laddtaggar, allting sånt. Och de är också en CPO, de bygger alltså laddstationer runt om för publikt användande. Vad Virtas roll i det här är, det är att vi ser till att de här laddarna dels opererar som de ska, energitjänster, lastbalanseringar, funktioner, de bitar. Vi ser också till att du som kund får betalt. Vi tillhandahåller kundsupporten. Vi tillhandahåller apparna, vi tillhandahåller i vårt backend, alltså i det här systemet som Virta har och bygger, som heter Virta Hub, så kan Hedin ta hand om sina kunder med sitt eget varumärke genom oss. Och det är ni som också sköter hos OKQ8 och E.ON och sådana saker. Där är ni också backend. Det stämmer, bland annat. Nu är det ju naturligtvis här för att prata om Hedin Supercharge idag, men Virta har ungefär i Sverige ungefär en tredjedel av alla publika laddpunkter som finns. Är det er som man ska prata med om man vill bara koppla in kabeln och så bara börja ladda, typ autocharge eller plug and charge? Ja, det är ju precis en sån sak som en backend-operatör gör. Och det finns ju flera standarder, precis som du säger. Jag tror att vi och många andra laddoperatörer bygger mot alla standarder. Det finns till exempel ett tredje typ av test som bedrivs i Göteborg just nu, som också är hyperintressant, som är mer baserat på geolokalisering. Vi utvecklar alla tre sakerna samtidigt. Vi kommer att vara redo så fort standarden finns. Och vi har live-tester i ett flertal länder där vi både utvecklar. Det är en sak att leverera den faktiska tekniska funktionen, men det ska också fungera i interface mot kund. Och det är det vi håller på med det sista innan vi kan rulla ut på bred front. Så en av de här teknikerna, de är på gång i alla fall då? Jag skulle tro att samtliga tekniker är på gång. Frågan är bara vilken som vinner. Jag tror att det kommer vara att snarare ligga på fordonstillverkarsidan. Vi är ungefär där någonstans vi var när man började hitta standardiseringar för Android Auto eller Apple, vet du, CarPlay och så vidare. Så det är någonstans evigt. Det kommer gå ganska fort. Jag tror marknaden kommer att välja och så blir det en standard snart. Tack så jättemycket. Tack själv. Hedin räknar med att deras snabbladdnätverk ska växa och man har pratat om att det kommer bara inom några veckor här nu upp till 15 nya orter med nya platser. Så att de växer så det knakar just nu, de har pumpat in mycket pengar i det här. Det är väl kul att se, tycker jag. Däremot så är jag fortfarande lite frågande till om hur värt det är att placera 4-6 laddare vid en bilhall. Går man in och spontant köper en bil medan man laddar sin nuvarande elbil? Kanske man gör, jag vet inte. Det här var i alla fall det jag hade härifrån Linköping. Superkul att se nya megawatt charging-laddarna. Jag fick inte tag i någon från Kempower som ville stå framför kameran. De har en representant här som har varit anställd i 3 veckor, så att han var lite för nervös för att svara på frågor live så här. Men vi fick i alla fall en pratstund med Virta och det tycker jag är högst intressant. Och jag ska försöka få med honom i podden Elbilsveckan här någon gång också. För jag tror att de kan ha mycket att berätta. De som är i bakgrunden och vet allting egentligen och inte bara i fronten. Jag hoppas att ni har tryckt om den här lilla videon med laddning, så får ni ha det så fint, så hörs vi i en annan video. Hej på er!